Hej på er allihopa. Det är varmt, det kan jag säga. Tänkte egentligen mest bara göra en väldigt kort liten video, sommarhälsning egentligen. Min semester börjar närma sig, jag har 2 arbetsdagar till. Tjejen min, hon är redan på semester, så att, och jag hade 2 arbetsfria dagar här, så att vi passar på att åka iväg. Så just nu befinner vi oss i Kolmårdens skogarna. Och vi har övernattat här en natt. Och vi kommer förmodligen vara en natt till. Så igår så vandrade vi runt lite och runt området Glotten skogarna här. Så nu befinner vi oss vid Stora Älgsjön. Här finns en eldstad, det finns lite bänkar. Och som sagt, en udde. Jag har vatten runt omkring mig. En perfekt liten klippa här där vi badar och solar. Så det är riktigt nice. Men som sagt, det är galet varmt. Idag ska det ju förväntas bli typ så här. Vad var det? Typ 36-37 grader. Så att, ja. Det är varmt, men det är skönt att kunna bada. Jag och tjejen har ju kört den här julatältet ett tag nu. Och vi har gjort, ja, vad kan det vara? Det är ett par nätter i den här nu och mina barn har övernattat i den. Och både regn och rusk och oska, och jag tycker den har funkat kalas, alltså. Riktigt bra. Tremannatält, perfekt, lagom för 2. Väldigt stor apsid för tält. Det är riktigt nice, riktigt nice. För det lilla priset, och det är väldigt imponerad över ventilationen i den här i det här tältet faktiskt. Inga problem med kondens överhuvudtaget. Det spelar ingen roll om det har regnat, det har varit varmt, det har varit kyligare, det har varit allt möjligt, men nej, ingen kondens, ingenting, så att vi är supernöjda med det här tältet från Jula. Riktigt bra, men just nu går det inte att vara här inne för det är som en bastu, det kokar. Tanten min, hon gick ut i skogen här. Tog en liten sväng. Men som sagt, det jag ville säga egentligen är bara en liten sommarhälsning till er alla. Jag kommer som sagt gå på semester här strax och jag och barnen kommer åka iväg. Vi kommer inte vara hemma på ett par veckor. Så att det blir inga filmer och så på ett litet tag nu, utan men vi får se när jag är tillbaks med från semestern, och då har jag en vecka till att tillbringa här hemma, så vi får se. Det kanske blir någon övernattning till någonstans. Det hoppas jag väl att jag ska hinna med. Men tills dess får ni ha det så gött, och jag önskar er alla en riktigt trevlig sommar. Mycket värme, mycket bad, mycket uteliv och friluftsliv hoppas jag. Så ta hand om varandra, så ses vi snart igen. Okej? Hej då med er.